bebendo. Oi! Vi är känd på YouTube. Ja, det får du jättegärna göra. Vad heter ni? Vad är gruppen? Kvartetten Räkan. Räkan med Räkan. Okej. Okay. Då ses vi där. Och vinet inte så gott. Tupen, tupen, tupen.
Alltså det var roligt fest nu. Alltså festen börjar sådär. Vi fortsätter festen typ här. Alltså kan vi inte fortsätta det typ eller? Okej, snabbt. Vill du filma det här? Vill du bara träffa en till? Hej, kör! Det här var den bästa faktiskt. Tonight! It's night! All grabbs in here, ha? Lyssna! Det är en skön kväll. Alla grabbarna är här. Vi är alla på förbereda oss. Jag har haft perfekt fest redan. Jag kommer bli nice rest. Så här är min bror från Caribbean. Det är hemligt att veta hans namn, men jag kan avslöja lite lättråd. Jag är från Mogadishu. Han är från Mogadishu. Det börjar hans namn. Och den här killen är från Kuba. Ja! Nej, jag är svensk. Hej, Aina ska vara med. Aina ska vara med på det här. Aina. Här är våra grabbar. Ja, jag kompisar där i här är Wright. Hej, om gurin här måste läka bra. Ta den luvan. Ja, och nu med den här. Så. Och stäng jackan. Så. Världens suka bläck! Han är farlig! Det är en stor fest, eller hur? Kom, ta honom också! Här är alla tjejer! Det är bara tjejer ute idag! Eller hur? Det är bara tjejer ute idag! It's not fucking. Where's all the fucking. Fucking. Where's all the fucking. Hey! Where's all the. I don't know. Världens suka blätt! Fuck you! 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 Nu är jag på skoj, ja. Ja, du kul, ja. Va? Kjell, daskarna, Bente! Kall den, nej! Ja, boj, inte in dit alls, ja. Tje! Kjell, så daskarna! Den är... Engliska! Jävla engliska! Jävla engliska! Man ska ha den här till så! Jag tänker, man! Jag har ätit,